Välkommen till Porträtt ur historien, en poddserie presenterad av stolpe-stories. I 25 avsnitt får vi lära känna några av de personer som spelat viktiga roller i historien, men ändå glömts bort. Helen Sutherland, det skönas järva upprätthållare, av Laura Freeman. Ge henne min tavla, jag kan alltid måla en tavla till, men vi kan aldrig få någon ny Miss Sutherland.” Den som yttrade de orden var Jimmy Floyd, medlem av Ashington Miners Art Group, och den han talade om var Helen Sutherland, samlare av konst och konstnärer. Sutherland var en mecenat av sällsynt och särskilt slag. Endast pengar var inte tillräckligt. Ingenting var så skälöst som grådaskiga sedlar och tanklösa checkar. Konst utan vänskap var en förmån som inte var värd att ha. Sutherland menade att konsten borde vara som att bryta bröd tillsammans. Hon tyckte om tavlor, men ännu mer än tavlor tyckte hon om människor. Oavsett om man var skulptör, poet eller söndagsmålare kom fröken Sutherland och köpte och gav stöd, övertalade och uppmuntrade. Hennes hem i Northumberland och senare Cockley Moor i Cumbria blev tillflyktsorter för konstnärer och hon själv ett slags abedissa. Sutherlands smak var järv. och köpte en Mondrian, en Gabo, en skulpturskiss av Henry Moore. Hon köpte Ben Nicholsons tidigaste vita reliefer mina små älsklingar kallade hon dem. Hon köpte teckningar och akvareller av David Jones, stilleben av Winfred Nicholson, en strängad skulptur av Barbara Hepworth. Hon köpte konst som ingen annan köpte. Hon älskade att se verk röd och vit glödgade, i färd med att bli till. Enligt hennes hedersgudson Edward Hodgin reagerade folk i allmänhet som de herrar i plommonstop vilka sorgset skakade på huvudet och sa ”detta visar hur dåraktigt det är att låta en ogift kvinna göra vad hon vill med en massa pengar”. Modern konst var i bästa fall suspekt, i värsta fall obscen. Helen Sutherland, 1881 till 1966, var liten, hårdhudad och krävande knappt 1.50 lång, med ganska vass näsa och ganska tvär mun. Fouquet skulle ha gjort henne rättvisa. Inte vacker, menade Hodgkin, och inte alls som hennes föräldrar velat ha. Hon hade uppfostrats till att bli en fin dam i Belgravia. Butlers, sobelpälsar, hela den kvävande viktorianska rekvisitan. Hennes mor Alice, Lady Sutherland, var elegant, smart och svår med allt vad det ordet innebär. Hennes far, Sir Thomas Sutherland, son till en hantverksmålare i Aberdeen, började som biträdande kontorist på Peninsular and Oriental Steam Navigation Company och arbetade sig upp till att bli styrelseordförande. Sutherlands två bröder hade båda misslivet. Den ene stupade i boerkriget 1902 den andra omkom i en olycka när han klev av tåget 1916. Hennes tidiga äktenskap, som hon vid 22 års ålder ingick med Richard Dick Denman, var olyckligt och ofullbordat och upplöstes 1913. När Sutherlands mor dog 1920 ärvde hon 12 000 pund och blev förmånstagare till en fond och när hennes far dog två år senare är hon ytterligare 30 000 pund, hälften av värdet på hans egendomar i London, och lösöre värt 40 000 pund eller mer. Vid 41 års ålder var hon en obunden arvtagerska som slog sig på modern konst. Hon reste till Paris och köpte Surat, Corbet, Majol och Derain. Hon besökte alla de små London-gallerierna. Hon köpte Paul Nash, Cedric Morris, en och annan Duncan Grant. Hon träffade Picasso och Brancusi och beundrade den senares kaktusar. Sutherland hade fått sin utbildning vid en internatskola i Barnet och vid en klosterskola driven av assumptionssystrar i Paris. Hon glömde aldrig klostrets ordning, värdighet och enkelhet. Hon kunde vara både skör och återhållsam och munter och utsvävande. Hon beställde sina fågelfrön från Fortnum and Mason, sina dagböcker från Smithson och sin tvål från Golan. I staden bar hon siden. På landet en mjuk tweedcap och pälsfodrade stövlar i storlek 35. När hennes sömmerska kom på hur den fulländade blusen med rosettkrage och sidenknappar skulle se ut beställde Helen 20 stycken i ljusrött, ljust gulbrunt och svagt duvgrått. Hon gillade inte riktigt bilder med starka färger, anmärkte Oliver Kilburn i Ashton Art Group. Hon gillade bilder som var mer eller mindre gråaktiga. Hon var oklanderlig, men hon var inte den som förspillde tiden. När hennes korsettiär var sen svor hon över den franska bristen på punktlighet jag måste skynda mig ut och köpa en Ben. Hemmen hon skapade var fristäder. Varje rum var fläckfritt, varje fönster ett konstverk. Ett landskap av Winfred Nicholson här, en vas av William Statts där. Målningar av Ben Nicholson vart man än vände sig. Dussintals verk av David Jones. I februari stod där snödroppar i vaser av skuret glas. I juni kallor, om vintern julrosor. Från Hatchards skickade hon efter Orlando fyra kvartetter och D.H. Lawrence brev. Från Faber köpte hon varenda broschyr de gav ut. På ett bord låg alltid Dagens Times och väntade. Nådde den man som läste nyheterna före Verdinnan. Hon planerade för konserter, dagsutflykter, promenader hon kunde lämna den mest vältränade bakom sig i full storm, sa hennes vän Jim Ead, som senare skapade en plats för konst i Kettles Yard i Cambridge. Måltiderna var utsökta, men knappa. Man fick bara ta en bit mjuk pepparkaka till teet, men den biten var makalöst saftig och god. T.S. Eliot talade varmt om Sutherlands vita vinbärsmarmelad. Man var tvungen att bidra med något, vara vacker om det gick och bära vackra, inte nödvändigtvis flotta eller konventionella kläder och delta i samtalet och Helen var skoningslös mot dem som kom med dumma eller triviala bidrag, skrev hennes vän Nicolette Gray, som var konsthistoriker med inskrifter och typografi som specialitet. Gray medgav att veckosluten tillsammans med Sutherland kunde vara något av en pers. Leriga skor var strängt förbjudna och det gick absolut inte för sig att vara kinkig med maten eller att få särskilda favörer. Barngäster, som nu är över 90 år gamla, minns hur deras föräldrar på perrongen på Kings Cross station förberedde dem med peptalk hela 45 minuter innan tåget avgick mot Alnwick, där chauffören Mills väntade i Fröken Sutherlands Rolls-Royce. David Jones skrev en skuldmedveten parodi på Sutherlands fasoner som baksätesförare. ”Mills hit och Mils dit och var nu försiktig så att du inte kör över den där söta kaninen och kom ihåg att du måste ta en sväng förbi Misses Thing och glöm inte att ta den andra vägen och att du inte får komma senare än 17.31 eller allra senast 17.32.” Sutherland blev Jones mest hängivna och krävande mecenat. Ingenting kunde förmå Jones att gå på hennes fester i London, men han fann en tillflykt i Rock där han målade några av sina finaste tavlor i ett fönster på övervåningen. Jones hade en förfärlig ovana att råka ut för missöden. En gång när han skämdes över sitt tilltufsade yttre försökte han klippa sig själv. Sutherland kom på honom med att göra av med det avklippta håret i skogen. Hennes lilla skog där hon tyckte om att promenera och titta på fåglar. I Cochley Moore spillde Jones bläck i sitt vita, ax och vita sovrum och smög med sig svarta vinbär som man åt i sängen. Sutherland ångrade sina utbrott. Hon skrev, Min stingslighet som jag inte tänker be om ursäkt för är i hög grad av det explosiva slaget och drabbar mig nästan ofrivilligt, som en nysning. Hon slog ner på mindre övertramp, men inte på den skapande själens långa mörka nätter. Hon klandrade mig aldrig för mina synder, skrev poeten Kathleen Rain. Bara för mina brister, för att jag inte vände madrassen varje dag, eller för att jag glömde släcka lampan i korridoren utanför mitt rum, eller för att jag tappade upp för mycket vatten när jag tog ett bad. Men aldrig för att jag lämnade min make, för min oförmåga att handskas med livet, eller för att jag var förälskad. Hon var förvisso kylig, men också snäll. Barnen fick leka konstutställning med stora öppningsceremonier och röda prickar som visade vilka verk som var sålda. Hon pysslade om David Jones när han hade sina nervsammanbrott och försörjde honom under en tid då han höll byxorna uppe med ett snöre. Hon erbjöd avskildhet och klosterlikt lugn för den som ville skriva eller måla. Kathleen Rain tyckte att Cockleymore var som en plats i fantasin, ett av Spencers slott, en av de ankomstplatser där kostbarheter visas för pilgrimmen eller resenären och sår helas. Konstnärer gav Helen skönhet, musik, ljus och behag, allt som inbildningskraften kan ge. I utbyte ägnade hon dem all sin uppmärksamhet, hon tittade, läste och lyssnade hängivet och hade ett pikt och öppet sinne. För varje ny omvälvning i Ben Nicholsons konst försökte hon på djupet förstå vad han eftersträvade. Hon gjorde ingen åtskillnad mellan hög och låg konst. En Pittman var lika värdefull som en Picasso. I juli 1935 tog hon emot 17 gruvarbetare från Ashington Art Group i Rock. De cyklade de 40 kilometerna dit och David Jones övertalades med hjälp av chat att guida dem. Gruppen kom att avguda Miss Sutherland och hon kallade dem Mina målande gruvarbetare. Sutherland ordnade så att gruppen fick komma till London och åka buss till Royal Academy, National Gallery, Tate och Hampton Court. Den stora konstvallfärden blev en triumf. Gruppens sekreterare Arthur Winham skrev Vi har vistats en tid i ett vackert land och haft sällskap med likasinnade och våra själar växer sig starka inom oss. Sutherland var anglikan, ståndaktig i sin tro, mild i sin tolerans mot andra. Till kyrkan i Rock gav hon Ben Nicholson i uppdrag att utforma en kollektask, Barbara Hepworth en altarduk och arkitekten Leslie Martin en ny prästgård. När hon flyttade till det högt belägna och bitande kalla Moor bad hon Martin att bygga ett musikrum och bibliotek. ”Ute är det vilt och avsides, men här inne präglas allt av Hellens kultiverade känsla, precis som Rock gjorde”, skrev David Jones till Jim Eade. Under kriget härbarierade hon fem evakuerade pojkar av vilka den äldste var åtta och ett halvt och den yngste bara ett år gammal. Sutherland var några och sextio och höll benhårt fast vid sitt sätt att vara. Larmet var förskräckligt, men hon ägnade sig åt deras behov. Sång, läsning, dans, motion, lukning, frisk luft, språk, lära sig tala, skriva brev hem till sina mödrar. På ett fotografi syns Sutherland med en uppslagen bok i knät medan fyra små pojkar i skjortor, kortbyxor och strumpor sitter vid hennes fötter. Under den ekonomiska nedgången på 30-talet tärdes Sutherland på sitt kapital och hennes resurser var nu mer ansträngda. Det du säger om att kassan är tom lägger jag på minnet, skrev Ben Nicholson. Men även om din kassa hade sinat fullständigt och för alltid tror jag att jag fortfarande skulle vilja visa dig mina nya verk, och jag tror att verken fortfarande skulle vilja att du tittar på dem. Helen Sutherland hade kunnat vara som vilken annan societetsdam som helst, rik och overksam, uttråkad och ensam. Istället hängav hon sig åt konsten. Hon stödde, kritiserade, entusiasmerade och klandrade. Hon skapade hem som inspirerade konstnärer, möjliggjorde deras skapande. När hon blickade tillbaka på sitt liv gjorde hon reflektionen att hennes vänskaper med konstnärer och poeter hade varit ett under, ett slags familj, som en skänk från ovan. Laura Freeman är konstkritiker-chef på The Times. Hennes biografi Ways of Life, Jim Eade and the Kettles Yard Artists kommer att ges ut våren 2023. Du har lyssnat på poddserien Porträtt ur historien som presenteras av Stolpe Stories och inläst av Mimmi Kandler. Serien är baserad på essäsamlingen Porträtt, människor som formade sin samtid men som historien glömde. Essäsamlingen finns ute nu. Glöm inte att du som lyssnar har 20 rabatt på alla bokförlagets stolpestitlar på Bokus.com. Ange rabattkoden STOLPE20.